en southpaw från Irland i Aidan Murray. Resa går in, singellägga på en gång. Och jag tycker Aidan har en bra arm. Sen skulle kunna fightas stående en hel match också. Han brottas men ändå tillräckligt bra. Bra knä av Aidan. Inte vanligt att man ser det David eller? Han tyckte inte han. Och tar ner Aidan. Bara ett givet vad som är man ska bedöma sig. Defilering ja. För... Resa Möten Madari! Så att Maron pekade på Madari.